Anne, hur har veckan varit här sedan Malmö-matchen? Ja, den har sett ut ungefär som de andra veckorna. Så att det är fortsatt träning på den här processen med själva spelet. Malmö, om vi tar den matchen lite kort. Hur summerar du den en vecka så här senare? Ja, det var ju Malmö hade medvind i ryggen i första halvlek, tog vara på det och pressade oss väldigt starkt. Och är ju ett bra fotbollslag. Vi kommer tillbaka i andra halvlek när vi själva har medvinden. Men de är ett bättre fotbollslag än vi och det ska de vara. Hur har ni diskuterat den i gruppen efteråt? Nej, alltså man ska inte fastna i de här matcherna utan det gäller att gå vidare hela tiden. Och, precis som man gör när man har vunnit matcher så bearbetar man dem på samma sätt och så går man vidare. Så det har hela tiden med processen med vårt spel att göra. Så fastnar man i resultaten, då tappar man bort det som är utveckling av sitt eget spel. Och det är där vi har fokus. Och det är det jag har sagt hela tiden, att vi måste bygga ett spel som är hållbart för allsvenskan. Därför är det så nyttigt med den här typen av matcher som mot Malmö och se att, och att hela föreningen ser att det finns fortfarande mycket innan vi är på den nivån. Nu i veckan så har du fått en ny spelare till gänget. Solli, vad har du för intryck av honom? Ja, alltså han är väldigt, en erfaren spelare som kan spela på flera positioner också. Och inte minst är han också ytterligare en ledartyp. Så vi har rätt många sådana informella ledare i den här gruppen för tillfället. Och det behöver vi för att inte laget ska falla igenom. Och det har ju visat sig i de här matcherna, även om vi har varit underläge de här två sista matcherna, så har vi kommit tillbaka och inte gett upp och gjort 5 mål i andra halvlek i de matcherna. Och det, den styrkan är ju bra att bära med sig. Hur ser det ut annars då? Det är lite småskavanker och här och där. Hur ser det ut med truppen? Ja, hållbarheten är inte tillräckligt bra. Och det är, alltså, vi har för hög frånvaro för tillfället. Det är uppe i 20%. Vi måste ner under 10% frånvaro för att kunna få riktigt utfall i matcherna. Och det har ju att göra med att vi ska kunna byta in spelare utan att det blir för stor skillnad. Och då behöver vi att max 2 spelare är borta från spelartruppen. Och till lördagens match här, hur ser det ut då? Ja, det kommer att vara 4 spelare borta. Och det är ju Erik och Kennedy som är borta lite längre. Och sen är det TC och sen är det Bertan. Och de är tillbaka nästa vecka. TPS Åbo då? Finskt motstånd. Hammarby har mött dem några gånger på försäsongen. Har du någon koll på dem? Nej, det kan man inte säga att man har. För det är ju ingen motståndare du har i serien på det viset. Utan det kommer vara inriktning på att fortsätta jobba med vårt eget spel här. Och får vi se här hur snabbt bollen rullar imorgon på konstgräset med tanke på att det är lite torrare väder nu. Men jag hoppas att vi kan driva upp ett tempo så att vi fortsätter utveckla den biten. Och näst sista träningsmatchen, känner du dig tillfreds var ni befinner er så att säga, i processen? Ja, vi har hållit på i 80 dagar ungefär och vi har över 200 dagar kvar, så det är där vi är i processen. Vi har mycket kvar att jobba med, men vi har kommit en bra bit på vägen. Men jag är inte så fixerad vid seriepremiären som många andra är.